Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det här är alltså dagen där vi ska sammanfatta alla adventskalender som jag har öppnat på min YouTube-kanal i år. Hittills så har jag, eller i år har jag öppnat 35 stycken adventskalendrar. Det är personligt rekord och det är helt absurda summor vi pratar om. Jag ska berätta för er hur mycket jag har spenderat, hur mycket de är värda, allting. Håll ut! Men innan vi kör igång, det är inga spoilers i den här videon överhuvudtaget. Jag kommer inte nämna några specifika produkter eller någonting. Så att om ni har köpt någon av de här kalendrarna så behöver ni inte vara oroliga att jag ska förstöra överraskningen för er. Jag har öppnat 35 kalendrar i alla möjliga uppsättningar. Det är huvudsakligen skönhetskalendrar. Det är det som jag driver här på YouTube. Jag är en skönhetsrelaterad kanal. Så det är alltså det som jag har huvudsakligen fokuserat på. Jag har öppnat en himla massa kalendrar, jag har gjort det flera år. I år är det största hittills. Jag var tvungen att säga stopp till mig själv någon gång att nu får det räcka. Det kommer ut nya kalendrar hela tiden, jag har hittat massa fler. Alla kalendrar jag pratar om och har öppnat hittills på min kanal, jag kommer länka spellistor. Jag kommer också länka reklamlänkar till alla kalendrar som jag fortfarande kan hitta som inte är slutsålda. Och jag... hoppas att ni fortsätter använda mina reklamlänkar, för som ni förstår så är jag fattig just nu. För att jag har öppnat så många kalendrar, jag hade aldrig tänkt att det skulle spåra ut så här mycket i år. Men ni har tjatat om så många och jag har verkligen försökt att göra er glada. Så det minsta ni kan göra är att använda reklamlänkarna om ni ändå ska handla. Jag kommer också länka några kalendrar som jag sett har släppts nu som jag helt enkelt inte har råd eller orkar öppna. Det är bland annat jag har sett att Depend har släppt den som jag är sjukt taggad på. Men alltså nej, det går inte. Men jag länkar lite sånt där nere, så kika gärna där eller gå via mina vanliga reklamlänkar om det är så att ni handlar. Men jag har gjort en sammanställning på här på min iPad liksom, vad alla kalendrar kostat, vad alla kalendrar är värda. Och det finns en hel del kalendrar som bara har en kostnad, inte exakt så här. Du vet, säg att någonting kostar 500, de bara värde 1100. Men alla står inte så, så jag har fått gissa lite och då har jag gissat i underkant. För att det går inte riktigt att slå ut alla priser, för en del saker är specifikt för kalendrar, en del saker är minisizer som de vanligtvis inte säljer och så. Så jag har gissat lite uppskattat, men jag har hållit mig i nedre kant liksom. Så, jag ska helt enkelt gå igenom kalendrarna. Jag har valt ut lite kategorier som jag tänker intressera er. Och jag har också, kommer säkert att nämna vissa kalendrar specifikt som jag har någonting att säga. Men innan vi kör igång så vill jag bara säga att alla kalendrar som jag har öppnat hittills i år, eller det blir bara de här i år nu, bara 35 stycken. Kostnaden på alla de kalendrarna i inköpspris, om ni springer och köper allihopa nu, alla 35, är det 24 488 kronor. Oh, sweet lord, jag förstår inte vad jag gjort. Säg ingenting till min fästman. Nästa då är värdet på allihopa som jag har öppnat, och det är, om ni undrar då, så tittar jag på paddan, eller på min tablet när jag, för att jag kan inte de här siffrorna i huvudet. Värdet på alla kalendrar som jag har öppnat i år, och då är jag i underkant, jag tror att det är några tusen lappar till. Det är 61 924 kronor. Sweet baby Jesus säger jag bara. Det är helt sjukt. Jättemycket av de här produkterna har jag redan skickat ut till er. Jag har avslutat mina kalendertävlingar, alla är meddelade. Jag har också lämnat vinnarna på alla dessa tävlingar som jag haft på höjdpunkter på min Instagram, den som heter adventskalender. Så kika där om ni vill veta vem som vann, men alla har blivit kontaktade. Så det är helt sjukt mycket pengar. Och sen förutom det så har jag också köpt en kalender för flera tusen till som ni har vunnit. Det har varit så himla kul. Ni har varit så stöttande och bäst i år. Men jag vill verkligen poängtera det, hur mycket pengar jag har spenderat. Så använd med gott samvete mina reklamlänkar när ni ska handla julklappar och sånt sen, så att jag inte går bankrutt. Annars finns det inte en chans att jag liksom, du vet, kan fortsätta med det här nästa år. Men jag har gjort några kategorier nu då som jag kommer att prata om. Sen kommer jag säkert prata om några kalendrar, du vet, jag bara pratar, du vet, det är sån jag är. Specifikt, men jag har gjort några kategorier så att det är lite lättare för mig att berätta. Jag tänkte att jag skulle börja här bara rakt av, och det här har jag ju skrivit upp och planerat lite då under tiden jag öppnat kalendern. Jag har själv tittat igenom alla mina videor och skaffat mig en ny bild, och gud vad min highlight är beaming. Alltså shit, jag tror att det är, jo det är den här. Jag använder Makeup Stores Diamond Shine på nu, alltså
så jävla bra. Okej, första kategorin som jag har är bästa kalendern i år. Och då försöker jag tänka inte personligt val, utan vilken kalender passar bäst till flest människor och som flest människor skulle bli nöjda över. Och jag har valt några olika, och det är bästa jag tycker är ASOS, Look Fantastic och den stora ifrån Body Shop. Tre fenomenalt bra kalendrar som vem som helst skulle bli lycklig över. De har en bra blandning på produkter, den har estetiskt fina, bra prisvärde, allt bra. De här är högst upp på listan tycker jag, för generella. Jag förstår att vi allihopa har egna åsikter, vi vill ha smink, vi vill ha hudvård, vi vill ha blandat, vi vill ha hårgrejer, whatever. Men de här är toppklass kalendrar som alla skulle bli nöjda med. Sedan har jag ju givetvis några på sämsta. Det betyder inte, en utav dem betyder att ingen behöver köpa. Den andra är inte nödvändigtvis någonting som man inte skulle bli glad över, men jag går hellre in och spenderar 1000 kronor på den här butiken i så fall. Den första dåliga som jag tycker, eller den sämsta, den absolut sämsta i år som ingen borde köpa, det är Sephora Collection. Fy fan, 500 spänn, inte ett skit av nöje, bara massa plotter och tester. Ah nej, köp den bara inte. Nej, nej, nej. Rituals är också den andra sämsta. 1000 spänn. Det enda som var bra i den kalendern var att den är estetiskt väldigt vacker. Men vi vill ha good shit. Ta 1000 spänn. Gå in och köp grejer på Rituals för 1000 spänn som du verkligen vill ha, istället för den här kalendern. Gör det bara inte. Det är inget jag rekommenderar. Alls faktiskt. Jag har skrivit en ganska rolig, och det är den som jag ville kalla bubblaren, eller största överraskningen. De som jag alltså köpte, det här ser kul ut, jag är tokig ändå, och var så jävla bra. Och det är två stycken som verkligen, jag hade inga förväntningar, inga förhoppningar, jag hade inte sett någonting om dem, och de var så jävla bra. Den första är H&M's egna, 249 om jag inte missminner mig. Fenomenalt jävla fin kalender. Jag hade inga som helst förhoppningar, ingenting, och det är en av de bästa i år. Speciellt för 249 kronor. Absolut värt varenda liten krona. Och den andra bubblaren som jag tycker var en extremt rolig överraskning var Apolivas. Alltså apotekets egna, eller Apoliva är ju apotekets egna märke, och wow. Så jävla bra kalender. Den skulle vem som helst vara nöjd över. Den, jag la en reklamlänk under den videon, men sen berättade de efter att vi hade strulat med reklamlänken att den säljs bara i butik. Så att om ni inte har köpt den men vill köpa den, köp den i butik. Och med det här med bubblaren och den då mest, vad ska man säga, det som överraskade mig mest, så kommer också den som gjorde mig mest besviken. Och jag vet inte, jag har inte fått tag i den några andra år, det är första gången jag har den. Jag betalade den själv, det har jag gjort med de flesta kalendrar där några har fått gratis, men väldigt väldigt få. Och det har jag varit väldigt öppen med vilka jag har fått gratis. Största besvikelsen är Skin City. Jag vet inte varför jag hade så höga förväntningar, men alla har sagt att den är så sjukt bra. Och det var en bra kalender, men jag vet inte om den var 1500 kronor bra. Om jag tittar på de andra kalendrarna som jag pratar om då, på bästa, ASOS, Look Fantastic, Body Shop, alltså den här är inte i närheten. Det var en kul kalender, jag är jättetaggad på mycket av innehållet, men inte för 1500. Jag gillade verkligen förpackningen, och kom i små påsar i en jättefin lyxig necessär som jag kommer använda massor. Men alltså nej, jag är besviken. Så fick du inte tag i Skin City, var inte ledsen. Har du Skin City så inte har öppnat den, jag kan inte berätta varför jag är missnöjd. Det får ni titta på videon. Även om ni har köpt den så får ni väl vänta efter att ni har köpt den då, varför jag är missnöjd med den. Eller inte missnöjd, men jag är besviken är jag. Ni kommer vara jättenöjda med den om ni har köpt. Det är en bra, fin kalender som ni kommer vara väldigt nöjda med.
Men jag personligen tycker att det finns betydligt bättre kalendrar för 1500 kronor. Nu ska vi se här, givetvis så tog jag bort lite grejer för att jag tittade på er och inte min iPad, eller min tablet. Så, nu ska vi se då, så det var största besvikelsen, det måste jag säga, det betyder inte att det är en dålig kalender. Men jag vet inte om jag kommer köpa den nästa år, faktiskt. Kanske för att ge den en ny chans, vi får se. Estetiskt vackrast, alltså utseendemässigt only, vi går skiter i produkterna, vi bara tittar på den. Det måste ju vara Mac. Alltså vilken kalender, så fantastiskt fin alltså. Så mycket som jag bråkade om den kalendern med leveransen. Jag var så arg och jag var så besviken. Men wow, vilken kalender. Och den får också ett extra stort pluspoäng tycker jag, för att den var så extremt bra också. Jag gillade verkligen Max kalender. Ganska säker på i alla fall inspelande stund att den finns kvar att köpa på Look Fantastic. Jag länkar den här nere i så fall. Men den har sålt slut i hela Sverige annars. Och det vet jag också, för att den kommer inte i så många exemplar till Sverige. Men Look Fantastic skickar ju från England även om det är en svensk sida. Så den finns där att beställa tror jag. Men det var verkligen estetiskt den finaste kalendern. Och ett stort plus också att det var en extremt bra kalender. Bästa värde, alltså vi tittar bara på pengasumman mot vad den kostade. Jag ska berätta också exakt hur mycket. Det är faktiskt Look Fantastic. Den kostade 945 kronor. Den är helt slutsåld nu. Grattis om du fick tag i den. En av mina absoluta favoriter som sagt. 945 kronor. Värde 4950 kronor. Och det tycker jag verkligen att det var. Det var sjukt bra produkter den. Jag har använt galet mycket från den. Så himla glad över Look Fantastics framgång. De blir bara bättre och bättre. Så den ser jag jättemycket fram emot nästa år givetvis. Sämsta värdet. Och det är ett ganska pinsamt värde. Det är faktiskt Dermosil. Och den kostar 529 kronor. Och värdet var 710. Ja. Titta på den videon så vet ni vad jag tyckte om den. Men det var inte en jättebra kalender. Sen har jag då kategoriserat upp det lite. Efter bästa med smink, bästa med hudvård etc. Och den bästa med smink enligt mig är Nyx om man gillar läppprodukter. Det är ingen spoiler, men jag tycker att det är viktigt att kommentera att om man gillar Nyx och man gillar läppprodukter, det är inte bara det, givetvis inte, det är mycket annat. Om du gör det så kommer du älska Nyx. Det var en av de bästa, jag älskar Nyx läppprodukter, så jättebra. MAC Cosmetics gjorde en fantastisk kalender, den är dyr men wow vilka jäkla bra produkter du får. Och sist men absolut inte minst, om man vill ha lite billigare fullspäckad med smink, så tycker jag att ni ska kika in på Revolution. Och den finns på massor av sidor kvar. Så jag länkar den billigaste jag kan hitta. Använd min reklamlänk, för det är en grym kalender. Bästa med hudvård tycker jag är The Body Shop Stora. Det måste jag säga, det är inte bara hudvård i den. Men vill man ha bra, trevlig hudvård som du verkligen kommer få användning för, så bara sätta mig lite skönare, så tycker jag verkligen Body Shop. Det är en fantastisk kalender. Ni kommer vara lyckliga om ni har en sån. Även mellanstorleken där är riktigt bra om man tycker att den stora är lite för dyr. Men jag rekommenderar verkligen att ni ska kika på den stora, för den är så jävla bra. Den har för övrigt snart 100 000 visningar. Kan ni hjälpa mig dit? Så spring och kolla på Body Shop kalendern en extra sväng så att den når 100 000 visningar. Bästa blandningen. Alltså om man vill ha mycket olika produkter, alltså olika kategorier etc, så måste jag ändå säga ASOS. Sjukt bra blandning på allt från hårvård, skincare, makeup, tillbehör, rubbet. Sephora Favorites. Riktigt bra. Riktigt bra blandning. Jag tror att Sephora Favorites är en kalender som typ alla också kommer älska. Jag har ingen reklamlänk till den, men jag ser på Sephora i Göteborg att det finns massa kvar. Och vill ni ha en riktigt bra, den är ganska dyr, 1100 kronor. Men fantastiskt innehåll, ni kommer gilla väldigt mycket. De har också mycket nyheter, vilket jag tycker är kul. Lite från nya märken på Sephora. Några riktiga sån här hitgrejer liksom. Och det är bästa blandningen. Sephora Favorites och ASOS, två fenomenala. Sedan har vi följarnas favoriter. Vilken har ni kommenterat mest på?
varit mest aktiva på, tjatat mest om, frågat mest om, när släpps den, vart släpps den, hur får jag tag i den, har du en länk? Det är lätt H&M:s egna. Shit vad ni har bombat mig om den. Önskar att jag hade en reklamlänk till den, för då hade vi varit i hamn, hörni. Och Body Shop. Body Shop är en följarfavorit varje år. Det märks på både engagemang, med eller utan tävling, så märks det överdrivet mest engagemang på Body Shop. Och det är en OG liksom. Alla tycker om Body Shops kalendrar. Så det är verkligen era favoriter. Och sen tänkte jag avsluta de här kategorierna med att säga mitt val. Jag har öppnat 35 stycken. Jag har haft många som är bra. Men jag har en ganska solklar vinnare. Förra året så var Feel Unique mitt val, min absoluta favoritkalender. Jag var så himla nöjd. Men i år så var jag besviken på Feel Unique. Och i år har jag en ny favorit och jag har höga förväntningar inför nästa år. Och det är ASOS. Blandningen, priset, värdet, älskade lådan den kom i, leveranstiden, allting som hade med den kalendern var fantastiskt. Jag trodde nu när jag skulle sammanfatta den här videon att jag tyckte att den var så jävla bra för att jag öppnade den ganska tidigt. Att man liksom, du vet, så här, peppen avtar ju lite, man bara, det här har jag sett, eller den här var bättre och så. Men alltså nej, det var en så jävla bra kalender. Verkligen helt fantastisk kalender. Jag tror att den finns i stock, så om det är så, så ligger en reklamlänk nere i beskrivningen. Har du fortfarande inte bestämt dig och du vill ha en bra kalender, spring och köp ASOS, det är mitt största rekommendation. En hel del är slut, jag vet att Lykos är slut som var sjukt bra, jag vet att Look Fantastic är slut som också var sjukt bra. MAC kanske är slut, men alltså det är många som är slut. Men ASOS var min favorit, jag tror att den finns kvar. Fantastiska kalendrar. Det var så många bra kalendrar i år. Det måste jag verkligen ge dem. Jag är så taggad på att fortsätta det här nästa år. Jag vet inte vad jag ska säga. Hoppas att ni känner er ganska nöjda med det här. Jag kommer att vara extra noga. Jag vet att jag har varit lite dålig på att svara på kommentarer, för ni har kommenterat så mycket. Jag har inte hunnit. Jag ska vara extra noga med att svara på kommentarer nere i beskrivningen om ni har några frågor om saker. Inga spoilers, jag kommer ta bort såna kommentarer. Jag vill inte ha några spoilers, utan var snälla mot varandra. Lämna gärna tips och råd vad ni tycker och åsikter utan spoilers. Så lovar jag att jag ska försöka svara på så många jag kan. Tack så mycket för ni är här. Om du inte prenumererar ännu, prenumerera, det hjälper mig så mycket. Kika på adventskalendrarna en sväng till, se till att de bumpas upp lite. Det är lång tid tills 1 december. Dela mina videor till dig, syskon, kanin, fan, människan på tåget. Se till att folk får se de bästa kalendrarna. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Jag har spenderat så mycket pengar. Skulle gärna vilja få tillbaka lite till utav de pengarna om det är möjligt. Tack så mycket för att ni är här. Som sagt, jag är så himla tacksam och glad. Vi har nått 20 000 prenumeranter ihop. Det är så sjukt. Och det är så roligt. Det kommer så mycket roliga videor här framöver. Så glöm inte bort att stanna kvar på kanalen, för att jag gör mycket mer roligt än bara kalendrar, kan jag lova. Ha en helt fantastisk dag nu och sen syns vi igen i min nästa video.